Tack vare Felix, så bara somnar jag i kläder. Du somnar ju efter att jag slutade filma ju. Jag vågar inte klara mig framför kameran. Det var inte okej av mig alltså. Jag ska kolla över mina rutiner till nästa gång. Sen var utsäckningen tidigare. Så vi har inte men vi ska till Eskilstuna. Och duscha. Det är det första gången Felix kör. Någonsin. Jag har inte ens körkort. Fan vad crazy. Hur många landskap kommer vi passera idag Felix? Ja, det var 4-5 eller vad var det? Fyra stängda landskap idag. På bara 2 timmar. Det är ändå starkt. Jag tror vi nästan är i nöken här alltså. Jag har pyntat. Västarna och annat. Det brukar ha både skottsäkra och såna reflexvästen ovanpå det ja. Som man syns när man blir skjuten. Det är det som är viktigt då. Alltså grejen med de här pinballspetsarna, det är att det är bara en kopia på Abbas pinball va? Ja just det, där är den sjuka spaningen att Kiss bara är Abba med distade gitarrer. Ja, det var ju 2 låtar som bevis. Nej. I can't get enough of you baby, can you get enough of me? Precis. Typ samma låt som Don't go wasting your emotions, lay on your love on me. Samma låt. Precis. Distade är lite särlar inte. Samma låt. Ja. Yeah. Okej, okay, tror vi checkat in nu. Bra jobbat pass. Vad piss man är. Nej, de vill lyssna på det, Abba. Det är han bara. Samma skämt igen där. Ja, vi har dratt den ur. Där är de ju. De har Roxette. Det är bara sparligt. Vänta, rösta i kommentaren. Ska du ta Joe eller Paul? Jo, eller Paul. Rösta i kommentarerna. Jag höll på att bli krossad av dörren här. Jag skulle ha haft ett bättre vinkel på det alltså. Ja, fan. Welcome to the elevator, Joe. Where do you want to go today? I'm Joe. Kolla, vänta lite. Oh shit, jag har fokus. Basse, den där ska vara med 100% alltså. Shit, det är större än min lägenhet. Du, titta på utsikten här alltså. Tror du titta den bäddsoffan? Nej, det ska jag så fan heller. Vi kan ta som vanligt. Ja, vad snällt. Det är det alltså. Nu har jag tagit en för laget så många gånger att till och med Basse kunde så här. Fast nu, jag har tagit en för mimet. Jag har tagit en för mimet så många gånger. Som sagt så vill jag duscha först. Okej, okay, ja. Jag kan faktiskt vara så pass snäll. Alltså. Jag vill duscha på. Oh, jag kanske ska passa på att rensa mina kvitton nu. Kameran ändå framme. Ja. Oj, jävlar ja. Du var några kvitton. Ja. Oh. Vad är det där? Det är en transnistrisk rubel. Som inte går att växla någonstans. Den funkar bara i transnistren. Den ska vi inte slänga, annars ska jag nog fan slänga allt här. Oj, jag hörde någonting här va? En dansk 200-lapp, what the fuck? Det är ju var ändå lite pengar. Ja, 1000 kronor. Den går inte att växla heller någonstans. Nej. Jag brukar spara allt för att komma ihåg. Det kan vara bra. För att spara alla kvitton. Jo, det var det vi käkade på Donkey. Så kul vi hade. Ja, det var kul. Det var en fan som gömde sig här på hotellet. Vad? Wow, Felix. Det är ännu mer spännande. Ännu mer spännande? En dörr som inte går att öppna. Det där kan leda till vad som helst alltså. Det där är lönnmördarcentralen så. Precis, den kommer att öppnas mitt i natten. Kommer in den hit och bara styckmördar oss. Kan du vakna så är den borta. Hej då! Hej då! Så kan vi återkoppla till Johans plånbok nu här då? Ja, alltså pappas kameran man har här var inte redo för mina kvitton. Var det så pass många? Det är redan fullt. Det är också från Transnistrien. Jag antar det. Det är sådana kvitton man vill hitta. Ja, nu är jag klar. Nu ska jag resten in. Vilken tror du är nöjast? Jo, det kan man säga på slitningen på den. Ja, det är nog väl. Tidigt 10-tal det här måste vara. Ja, ta med den till antikrundan så jag kan datera den. Kolla, så fin den blir. Ja, det ska jag sova. Ja, bye bye. Bye bye.
Okej, nu är alla på väg alltså. Shit. Filmar du? Filmar jag snabbt. Nu ska vi till Eskilstuna, nu ska vi till visningen. Fast först ska vi käka lite mat. Så den som programmerar autofokuset på denna, bara död alltså. Sätter sig riskförarna för att köra. Ja, ser vad det går nu. Det är riktigt ruskväder också. Jo. Det är så tufft ut. Riktigt ruskigt. Nu har jag inte säkert på dig. Det behöver du inte ha när jag kör. Fan, inte lönt. Nu ska vi käka buffé. Uh-huh. Kommer att bli buffett, om du frågar mig. Ja. Dit ska vi sen. Där är biografen. Vi har varit där en gång tidigare på Mystikhörnan-turnén. Vi har också varit på samma restaurang här en gång tidigare på Mystikhörnan-turnén. Precis. Så tar vi här igen. Favorit i repris. Typ... Wow! Fan, inte filmat din fyra kolla. Gillar att det kommer vara det. Och sen... Felix presenterar. Det låter what? Inte coin. What the fuck is going on? Nu händer det faktiskt något. Ja! Det var det. Så då tänkte jag ha en liten Q&A där ni helt enkelt får ställa de frågor ni har till oss. Så ska vi svara på dem. Det har ju nämnts att det finns Nintendo Pictures på Kikis Express-bud. Men har de gjort mer nya saker i filmen? Inte vad vi vet. Och kommer du att presentera Kiki? Nej, jag tror inte det. Den finns inte dubbad till svenska. Så kan vi filma från den här röran här, va? Ska du filma röran? Nej. Nej. Ja, det här gick ju bra, får man ju säga. Ja, innan du filmar vidare, Felix, så är det lite flott på linsen här. Du kan ta bort det först. Lite flott på linsen? Ja. Ja, vi gör lite så här då. Är du nöjd nu, Ingmar Bergman? Ja, han var ju känd för det. Att inte vill ha flott på linsen när filmen. Stoppa alla inspel. Det gick bra idag. Men det var smidigt, det var kul. Mm, det funkar bättre än igår kan man säga. Ja. För vi hade lite bättre flyt med merchandise-försäljningen nu. Sen det blev ganska stor skillnad när Sebastian inte är med, han som har hjälpt oss tidigare med merchen. Och att det blir ju ofta sådana grejer, det är inget konstigt typ att det funkar direkt med Swish, bla bla. Mm. Jag kunde vänta åt sidan, då blir det liksom mycket grejer för oss samtidigt. Medan Sebastian bara, han kommer åt sidan så fixar vi det där och jag sen. Jo. Som tur är så har vi ju hjälp på några ställen som vi ska till. De flesta egentligen. Yeah. Bara de här två första har vi det inte. Och sen är det en till i Östersund. Kanske Martin Arvebro. Om vi har tur så kan han hjälpa oss. Där är det och Göteborg. Göteborg har vi Sebastian. Mest behov. Jag ska spela på Malmöfestivalen och hade väl att jag har båda grejerna. Kan inte klona mig. Kämpa lite hårdare. Ja, jag vet. Det gick inte med på senare lägga väntet till klockan 23. Tyckte jag var taskigt. Ja, just det, en liten uppdatering varifrån igår. Jag lyckades köpa de här byxorna innan. Så det blev inte så här pinsamt som Johan ville att det skulle bli. Att jag hade de söndriga byxorna på visningen. Aj, men du köpte ju dock exakt likadana. Ja, ju. Så om man bara kollar så tror man att jag har samma byxor på mig fortfarande. Ja, och att du gör dumma valet. Att de har så dålig kvalitet, spricker och skriver direkt. Köper exakt likadana. Precis. Köper alltid på Dressman. Ja. Och de går alltid sönder på samma ställe varje gång. Men... Vi är inte sponsrade. Nej. Det här hade varit ett jättebra reklaminslag för dem. Då kör vi på bassa. Ja. Bra bloggmaterial. Så ja. Jaha. Basse, du kunde ha dött. Det anar inte. Du kommer att se sen i bloggen. Nu ska vi bara hitta ut härifrån också. Ja, vet fan. Vi hittar bara vägen till tingsrätten. Och ja, man har ju varit där så många gånger. Man kan ju ruta dem innan. Ja, precis. Vi ska köra en sån riktig jävla sjuk next level åkning här, va? Så. Wow, shit. Nu är det söndag. Nu ska vi åka hem. Hej då hotellrummet, vi kommer sakna dig. Ja.
Och ingen sån här gratis tvål heller, för vad är det att få till? Precis, så man kan ta med sig. Jag tar fläkten. Ja, vad fan, ta med fläkten nu. Ja, det blir så kul. Nu blir det bara jättemörkt här, så du kanske får se de här grejerna på ett annat språk. Vi tittar på skitmycket ljus på detta. Basse, om du så här, spelar upp den grejen på datan. Ja. Filmar det, samt som du har liksom en ficklampa på datan. Ja, ja. Det ska vi göra. Precis. Vi fixade det, alltså fixade den förra biten med det. Se hur det blev. Det blev bara jättemörkt här, så du kanske får se de här grejerna på ett annat språk. Fan vad det blev alltså. Ja, det ska vi alltid göra. Och skönt att det gick att lösa. Ja. Fan vad Joe kommer bli ledsen nu när vi åker med Paul. Har vi någonsin åkt med han andra? Vi har åkt med Joe en gång. En gång. Aldrig igen alltså. Nej, fy fan. Han ser om kiss-pimballen en gång va? Ja, det måste vi testa innan vi åker faktiskt. Det är svårt, fan vi måste ju verkligen 11 på skyn. Det finns ju flera grejer att göra. Jag är skitdålig på pimball. Men vänta, två spel för tre spel. Ja, det gör vi fan. Jag kan inte ens hämta och kämpa en av dem. Också. Nej. Felix, du är inte upp. Ball 1, locked. Va? Fuck. Okej. Jävla överraskning. Ball save. Ja du, jag fick 625, du fick 722. Ja, jag vet. Ska jag gå för Basse med det? Ja, jag vet. Förlorar direkt här. Basse, åh jävlar. Den var sjuk. Mitt band, om du ser det här, det blir ingen rep. Tyvärr, jag har viktiga grejer för dig. Det är så bra här alltså. Ja, jag tror det går skitbra för dig alltså, jag fattar inte riktigt. Nu får du väl snart. Ja, där. Ja, där 2,6 miljoner, ja men den stämmer. Game over. Ja, ja. Okay. Jag vann i alla fall. Ja, överlägset. Bra jobbat alltså. Tack. Vilken tur att vi har med det här. Ja, precis. Nu är klockan 4. Nu ska vi köra. Då drar vi. Jajamän. Ska jag vara kartläsare? Det kan du vara. Vi får köra musiken på denna tror jag, ja, så att det blir samma lista igen. Hej då Eskilstuna! Kan vi ses senare på den här bilfärden. Hejdå parkeringshuset! Tråkigt! Häng med! Hejdå! Ja, ska Basse fixa parkeringen på den här? Helt och... Det var bra på oss då, men det var inte så bra. Ja, det är strångt jobbat, Basse. Ja, riktigt snyggt. Du klarade din audition till Fast and the Furious nu. Det var inte så snabbt här. Det. Var det gott? Så vad fan är det här för jävla svek alltså? Du, jag skrev till dig direkt. Jag såg det, men jag missade det precis. Ja, jag hade precis bestämt mig så. Det var fucking jävligt så den kan. För de som stod framför mig också. De bara, vi ska ha 12 cheeseborgare. Och jag bara, oh shit, det här kommer inte sluta här bra alltså. Och det tog aslång tid för dem att få de här 12 cheeseborgarna. Mm. Och till slut så bara, nu har vi fixat alla de här 12 cheeseborgarna. Jag bara tänkte, okej, nu är det min tur. Nej förresten, vi ska ha lite fler grejer. Och de bara, Men du, jag kan säga, det var ju noll kö på din alltså. Av en anledning. Nej, det var helt okej mat faktiskt. Ja, jag skulle gå dit istället. Skulle. Ja. Kaffe på maten. Den var helt grå i botten. Men det var då fan bättre än Burger King än alltså. Jag fick typ lite panik bara att se den kön. Alltså, jag ville typ dö när jag stod i den kön. Alltså, på riktigt. Nu är vi fast i en bilkö här. Utanför Jönköping. Precis det är... som sist vi körde, exakt den här sträckan. Yep. Ja då. Det är ju the road trip lifestyle alltså. Ja, ja. Vad jävla sur att riskföraren sitter i baksätet. Vi har ju en så här risk-backseat driver. Ja. Johan, byt fil, kom igen. Ramma den bilen, kom igen. Jävlar ja! Är det bara? Yes. Bärgarbär! Fan, kocka här framme så kan bärga oss. Åh, hjälp bärga! Jag har kockats! Över dem som bärgar mig i natt! Jag kan inte bärga mig! Hässleholm! Yes! Det känns varmt i hjärtat redan nu alltså. Nu var det bra!
Ja. Vi är i Skåne helt enkelt. Ja. Så det låter varje gång jag kommer in i Skåne. Här lägger oss kommunens stolthet. Porrar. Ja då. Det är dock inte det värsta ortsnamnet vi har sett på den här resan. Nej, det är inte stort tid. Liksås är nu den... Liksåsen. Suntakstad är min favorit. Men alltså, vi får inte glömma hump. Hump och om. Och ass. Nästa turné var då ska jag ut i Suntakstad och ha en visning. Så alla våra stora fans hump kan också dit, för det är ganska nära. Ja. Någon som kommer från Liksåsen. Lägg upp händerna. Nu är vi framme igen. Första vändan är färdig nu. Yep. Det är dock ganska mycket kvar utav turnén. Vi kommer dock ha tre dagar då vi är hemma typ. Och sen åker vi iväg till Närkon och sen fortsätter turnén igen. Det är en bit kvar. Men det känns som att det kommer gå bra utifrån detta vi varit på nu. Jo. De här första två visningarna har gått väldigt bra. Så ja. Att det kommer nog fortsätta gå bra. Ja. Nu ska jag köra och lämna tillbaka bilen. Ja. Yeah. Men vi ses i nästa klipp eller nästa vlogg. Ja. Yeah. Hejdå. Hejdå. Hejdå.